J-Södra spelar 1-1 mot Östersund. Det är en mycket viktig hemmamatch. Tar en poäng men tappar också två. Vad säger tränare Mats Gren om utgången och matchen? Ja, vi kom inte alls bra in i matchen. Vi är inte alls med första halvtimmen, tycker jag. Det är Östersund som dirigerar och ställer med allting. Och vi var för tveksamma, vi var inte på hugget. Vi var för passiva i många situationer. Sen jobbade vi oss in lite bättre i slutet på första. Andra var betydligt bättre, men fick inte igång våra spel riktigt ändå. Det är svårt att spela mot ett lag som Östersund. De spelar ganska kompakt, de spelar nästan defensivt 5-4-1. Och då måste det gå lite snabbare än vad vi spelade idag för man ska kunna få håll på. Det såg lite ängsligt och spänt och nervöst ut från början. Var det känslan också, tror du, ute på plan från början? Ja, det är jag ganska så säker på. Det var ingenting som man missade liksom på känslan där. Utan det satt nog i lite grann från första matchen när vi förlorade med 5-0. För de har otroligt snabba yttrar. Och det kändes att vi inte vågade ta steget riktigt upp så att vi fick press på dem där. Vi var rädda för att bli förbisprungna. Kvar under kvalsträcket, en ny ödesmatch mot Örgryte på måndag. Hur går tankarna? Nej, det kommer ju många sådana matcher nu. Och det är ju efteråt när vi ligger under med 1-0 här så kan vi väl säga att okej, det är ju i alla fall en poäng. Östersund försvinner ju inte längre ifrån oss nu då. Och självklart Örgryte som ligger efter oss sen också, det blir inte bara den, men det blir betydligt, alla matcher som kommer nu är otroligt viktiga. Tack.